got to see Mum. Let's go. Kolla batteri och mottagning. Shit. Du, vi får nog ta in grejerna till överhänget. Om något går åt helvete. Hur mycket luft har du kvar? 55. Titta. De är inte farliga, de är bara nyfikna. Vad hände? Varför stack de? Telefonerna och luften och allting är förstört. Vad håller du på med? Vad är det? Det kommer ett flygplan.